Ja, jag skulle vilja att ni tittar på några bilder. Det här handlar om ganska nytagna bilder för några dagar sedan bara. Och det är båtflyktingar. Båtflyktingar som färdas eh, fram till eh, ön eh, Lampedusa i eh, Italien. Och det här är de som har överlevt och räddats. Många av dem som ni ser är barn. Och jag skulle bara vilja att ni gör ett tankeexperiment. En båt som enligt svenska förhållanden skulle ta ungefär 12 personer. I den båten pressar man ner 250 båtflyktingar. Och många av dem klarar aldrig resan över. En av dem som har gjort en så dramatisk resa ska ni nu få möta. Men hans bror klarade sig däremot inte. – Adal, välkommen hit. –Tack. Nej, Eh, du har flytt på det här sättet. Ja, det du känner igen den här bilden. Ja, det stämmer. Mm. Och Varifrån flydde du från början? Jag flydde från Eritrea. Mm. från början och Det var 2002. 2002. Ja. Och Man kanske måste förstå varför man är så desperat. och utsätter sig för det här. Vad är det här. är du lämnar? Varför var du inte kvar där? Eh, I eritreanska regimen i laglös och så Det finns inget annat alternativ än att lämna landet. Annars... Till vilket pris? Liksom. –Och Annars dör man. Ja, an annars hamnar man på fängelse eller oändligt i oändligt militärservice. Mm. och Att vara i militären i Eritrea det är ett oerhört hårt liv. ska vi säga. –Exakt. –Men vad Du gjorde då det är att du valde att ta dig den här svåra vägen. kan du berätta Hur såg din flykt ut? Jag flydde från Eritrea först 2002 och eh, hittade smugglare som tog mig från huvudstaden eh, Asmara till Sudan. Mm. Man betalar en viss summa, ett tusen dollar. Ungefär. Mm, ungefär 7 000 kronor. Exakt. Ja. Och sen från Sudan eh, jag stannade jag i tio dagar ungefär, tills jag hittade smugglarna vidare till Libyen. Och då hur tar man sig igenom öken? genom ökenen? Genom eh, ökenen, man, ja åker med såna pickup, Toyota pickup, ja. du vet vanliga personbilar. Hur många människor skulle du säga? 29 har vi varit där i ja. en vanlig pickup, liksom. Och hur många får rum Det är våra sex personer. Sex personer, ni var ja. 29 stycken. Ja, 29. Vi har bilder på där man har pressat på människor eh, ännu fler. Vi ska visa en sån bild här. Den här bilden visar ju också hur människor de trängs på ett sätt som man tror nästan inte är möjligt. Och Det är också genom en öken. Som... Ja, exakt. Och, och vad man kan läsa i vissa böcker är att de som ramlar av, då stannar man inte. Nej. Utan då får de, de fortsätter bara. De bara fortsätter ja, de Om man fortsätter. inte lyckas springa i kappbilen. Exakt. Ja, och De är omänskliga, de, de här smugglarna. Ja. De bryr sig inte ett om liksom, människors värde. De har fått sina pengar, så ja. eh, i bästa fall så, så utför de sitt uppdrag. Exakt. Men Du tog dig i den här bilen fram till havet. Eh, fram till Libyen, ja, eh, gränsen eh, mellan Libyen och Sudan. Och Därifrån eh, finns det en annan grupp som tar de här flyktingarna till in i landet. Libya. Och då betalar man nya pengar. nya pengar igen. Mm. Och så den... Vägen också tar också några dagar, tre, fyra dagar. Och då sitter man också sådär ihophackad. Ja, exakt. Och sen vad kommer man fram till då? Sen man kommer fram till kusterna där ah. man kommer ombord på båten. Visste du någonting vad som väntade dig? Du hade ju hört, men visste du vad du skulle göra när du skulle göra den här båtfärden till exempel? Ja, alla vet vad ah. som väntar sig. Och att, att man kan dö, och att det är ja, riskabelt. Ja, men man väljer ändå man det. Väljer ändå, det, ser. För att det är värre att stanna kvar. Exakt. Mm. Så man, man chansar bara. Liksom. Mm. Man vet att det är 50-50. Vad mötte dig då när du kom dit? Vad var det för typ av båt? Kan du beskriva? lite grann? Eh, de här smugglarna köper båtar från Tunisien. Aha. och de är småbåtar, tre båtar. Du vet. Mm. Eh, i bästa fall 12 meter långa båtar. De bara liksom packar in folk där. Mm. Det är tre våningar. Det finns en annan våning under, under, däck. Eh, under däck och så ovanför, liksom, och sen en annan våning till. Hur många tror du att det var på den båten du var? Vi har varit 220 ungefär. 220. Och normalt så skulle man, sa jag rätt där, 12. Ja, det är 12 personer. Det är 12 till Men kan, man kan inte röra sig hur som Nej, vi, vi var helt, liksom, det finns ingen plats att röra sig. Nej. Vi var så här i hopp mm. Du satt liksom, du visade nu med händerna så här mm, att ni fick här. sitta så här. Och hur ja. många timmar sitter man så här? Det är, för den skulle ta 32 timmar Oj. från Libya till Italien. Hä? Så Det är hela natten hela dagen och så, några timmar till. Hur var stämningen ombord? Ja, vi, först när vi var ombord så tyckte vi att båten var okej. Okay. Mm -hmm. Det är första gången för oss. och Vi vet inte om det är rimligt. eller inte Nej. att komma ombord på den, här och den såg ganska okej okay ut. Så Vi trodde att vi klarade oss. Mm. Så det, det, det är var mer en bra. känsla av lättnad. att nu har ni kommit så här långt. Ja, så här långt liksom. när, vad händer sen efter några timmar, när ni märker att vågorna blir höga? Och... Ja, det var... Typ efter 20 timmar det har börjat blåsa och komma mm. stora vågor. Mm. Sen var det liksom... vi hade tappat kontrollen. Motorn har stannat, vatten började komma in i motorn. Oh, och då sitter så, du så där som ja, du visar då sitter vi så här och liksom, det var stora vågor. Hade alla flytvästar? Nej, vi hade ingen flytväst. Och ni kan inte simma? Varför? Nej, vi kunde inte simma heller. Då kommer det in vatten när ni sitter så fastträngda. Ja, ja. Vad gör ni då? Så vi hjälpte oss åt med en hink liksom. Ta bort vatten mm. från där under deken. Mm. Var Det Var folk där rädda? Mest. Och Fel, det? Folk var väldigt rädda. Och Alla det också, och, vi. Ja. vi hade barn, och kvinnor, gravida... Hade, hade vi också. Det var familjer också. Mm. Va, men sen så får ni kontakt med sjöräddningen i Italien. Exakt Som tur eftersom vi hade en ganska okej båt, så smuglarna, smuglarna ville smugglarna ha Båten tillbaka till Libyen. Okay, –För det var pengar. Exakt. I vanliga fall liksom, de, eh, lämnar och så åker de båtarna och åker in själva som flyktingar i Europa. De, som de kör lämnar boten. alla dessa människor som åker till sitt öde, så ja. att de drunknar. men själva överlever de? Eh, nej, det var inte så jag menade. I vanliga fall ja. eh, de tränar upp några som skulle okay. köra båten så de kommer in i Europa också okay. som flyktingar. Okay. Men i, vår, i vårt fall var det så att det var ganska okej okay så. De skulle eh, de köra den tillbaka. tillbaka. Så de skulle lämna oss någon annanstans där det inte finns kustbevakning. Och mm -hmm. Men det, det gick inte när vattnet läckte in. Nej. Så ni får kontakt eller de får kontakt med eh, kustbevakningen och räddar er? Ja, exakt. Mm. Så de bilderna vi såg här, det skulle ju kunna ha varit ni, att ni möter, kommer ändå i land på Lampedusa? Eh, eller nej, kom var kom Nej, det var ju Malta. Du kom till Malta? Vi kom till Malta. Mm. Maltas kustbevakning hjälpte oss till Malta. Och då känns det ju som att då har du kommit så här långt. Mm. Men det hjälpte inte, för vad hände sen? Eh, sen eh, när jag vill. Har kommit till Malta så har de fängslat oss i, tre, i två månader i Malta. Och sen tvingat oss tillbaka till Eritrea igen. Så då börjar allting om igen och, ja, igen. och då hamnar du i fängelse där. I fängelse i Eritrea. Och det är ett fruktansvärt fängelse. Ja, det är liksom. Jag saknar ord ibland för att vi ska skriva din. Jag kan inte några ord att beskriva. Du har sagt att Guantanamo har ingenting mot vad du är ni niva med. Om. Ja, exakt. Du har tecknat bilder. Är det här bilder eller teckningar från det, fängelset? Eller? Det är från fängelset. Jag har tecknat de bilderna. själv. Och Det är tortyr. Helt tortyra, enkelt. Vilket, ja. Hur det här de har tortyra. du varit med om, ja, exakt. och många andra. Mm. Mm. Hur tänkte du under den här tiden? Det var en hopplös situation. Liksom. Jag skulle äntligen komma till Europa och andas mm. den här friska luften. Mm. Och blev helt plötsligt tillbaka skickat till Eritrea. Och ännu jag, värre förhållanden hamnar du Ännu värre, ja exakt. Som, äh, som, som man har kommit som... Äh, I fängelse är det ännu värre. Jag har varit soldat i många år. På värnplikten och sånt. Mm. Men det här i är. Du blev torterad och ni fick knappt någon mat. Och sen hamnar du som soldat i ja, ef efter... Fängelset skickade de till oss, till, armen. till armen, ja. Som också är hårt. Men ja. Där får du kraften att fly en gång till, Exakt. fast nu är det öknen. du genom öknen. Mm. Du vandrar genom öknen. Ja, jag promenerade. Jag gick tre, i tre dagar och tre nätter ja. och hamnade i Sudan mm. igen. Och så söker du asyl? Eller? Sen sökte jag asyl i Sudan. Och genom FN så kom jag till Sverige som kvotflykting. Då blev du så kallad kvotflykting. Exakt. Då har man vunnit på det där lotteriet. Ja, exakt. Mm. Sen kommer du hit till Sverige. äntligen. Och mm. Var hamnar du då? någonstans? Jag hamnade i Hernosand. Först. Och för dig var det som att komma till paradiset. Man... Ja, exakt. Jag, jag fick en etta på 25 eller 26 kvadrat. Ja. Och de beklogade liksom, det var det enda vi hade. Mm. Liksom, du... Men Om du står i k så får du en trean eller tvåan. Men jag att liksom, det där räcker för hela livet. Aha. Livet ut för mig, just då mm. kändes det. Liksom, lyx. Ja, lyx. Och sen satte du igång och bestämde dig för att lära dig svenska och det gjorde ja. du verkligen väldigt snabbt. Ja, tack. Du, hur, ser, hur ser ditt liv ut idag? Du har ett jobb, du är chef. Ja, jag jobbar på hemtjänsten som gruppchef. Mm. Trivs du här? Ja, verkligen. Mm. Jag trivs väldigt mycket. Tänker du mycket på det här, som du har varit med om eller kan du få bort de här mardrömsbilderna? Jag tänker mycket på det när jag ser sådana som, mm. som har hänt i Lampedusa förra året. Och du har alla klarar sig inte. klarar Man vet ju inte hur många som försvinner i öknen på de här bilarna. Mm. eller i drunknar. Mm. En av dem som inte klarade sig det var din bror. Ja, Det var min lilla bror. Eh, han kom ombord på de här fruktansvärda båtarna mm. förra året i oktober mm. Och han klarade sig inte. Det här vi ser i bild nu är hans grav som finns i Italien. I Italien ja. Var någonstans finns den? på? I Sicilien. Mm. Det var 366 personer av 520 som inte klarade sig. Oj, oj, oj. Så De har skickat deras kropp till olika stadsdelar i Sicilien. Mm. För att hitta gravar och alla. Ja, ja.